Men jag tycker det är så jävla latchigt att göra det. Nu åker vi in på, ja, nu ska vi se här, tror jag. Är det motortrafik förbjuden? Ska vi se om det kommer någon att klaga på mig eller? Perfekt, vad roligt att bryta mot reglerna. 48 år att bryta mot reglerna. Man får åka moped här inne. Gör jag det ändå? Bryter mot alla lagar och förordningar. Här i Skottsunda här. Rödkända bilbrännarkvartererna. Bilkasarnas drömstad. Vad fan är det? Jesus Kristus, vad solen skiner mycket. Det hjälper inte av där heller. Ja. Hej, hej. Ja, säger ungarna hej och jag är så ovart och säger hej inte tillbaka. Hörs långt efteråt, men jag hörde faktiskt inte henne säga hej. Ja, här är folket reserverade ordentligt. Det är först man åker in i Beirut med en bazooka ungefär. Vad i helvete? Det är ju fan inga farlig. Jag är en snäll tjockis. Som har ADHD och Tourettes syndrom. Ja, så är det. Ja, jag tror fan med alla människor har ADHD och Tourettes syndrom lite till mans allihopa, fan är mig. För en del folk verkar jävligt fänga emellanåt. Men inga namn och inga personer nämnda eller klämda. Ska vi se här, om man åker in här då. Åker förbi Pedro. Min kompis Pedro. Men han är väl inte heller hemma eller ute och traskar och så. Han är väl hemma, han är och flämtar i värmen. Framför freonkylda fläktar. Det är jävligt skönt ute. Jag har bara ett par tunna jävla mysbyxor på mig, kan vara klart varje det. Och en tröja med massa små hål i som är gjord så att kroppen ska kunna andas och inte bli varm. Och så en svart jeansskjorta på mig. Och så ett par strumpor som det står ADHD på. Köpte jag för länge sedan. Svavahuset. Här ska vi se. De här innergårdarna är faktiskt lite fina. Det är de faktiskt. En del människor har skapat jättefina arrangemang på just sin lilla plätt här. Inte just här kanske, men jag har sett på andra ställen där det var jättehöga, långa orkidéer planterade. De var jättefina. Faktiskt. Men det är faktiskt lite fint det här med de här skogsområdena, alltså, faktiskt. Det är det. Tycker jag i alla fall. Ja. Undrar jag. Vågar fan inte åka någon längre sträcka, alltså. Min mage har varit lite risig på sista tiden.
Det är just det där. Kommer jag för långt bort så får jag fan ångest automatiskt. Det är fan skitjobbet psykiskt. Oavsett om det är kul att åka moppe alltså. För den här vägen vet jag inte var den åker överhuvudtaget. Jag fattar inte varför jag åker in på den här överhuvudtaget. Jag är dum i huvudet. Men ändå, vi får väl se var vi hamnar. Jag kanske hamnar uppe i Norrland någonstans. Fan, om det ska vara så här jävla mörkt, då får jag fan sätta på mina extra lysen på 1650 lumens. Två stycken sådana har jag. Lyser ganska starkt. Starkare än ett hellyse på en bil. Ja, det är väl lika bra att åka den här jävla vägen och se var den leder någonstans, som man vet det till nästa gång. Eller om det bara är ett jävla motionsspår, jag har ingen aning. Där borta då, fan. Världens största byggnad där, ja. Helvete är det där? Jag måste titta på. Ja, jag måste vända här lite snyggt och smidigt här bara. Fanns det någon liten väg att åka in på då? Jag tyckte jag såg en jävla stig som ledde in här då. Men här. Kan man åka här då? Den här är ju fan ingen jävla terrängvagn. Den är fan ingen bandvagn det här. Det är ingen militärt fordon, det här är inte, det här är fan en Chao Piaggio. Oh shit. Jag kan inte åka där borta. Nej. Man kan inte åka där, vet du. Det går inte. Försöka vända här på något sätt. Vad fan? Ska han ut och plocka bär med mopeden? Han är inte klok. Om det här går, vet du. Jag kunde inte klara att åka till det där huset där borta. Det gick inte. Kanske kan komma dit på den här vägen då. Om den leder dit. Jag vet inte fan vad den här vägen leder heller. Faktiskt aldrig går jag bort den här gång. Det är dags att göra det nu när man har bott i Gottsunda i 20 års tid. Det är fan dags att ha ett stort fält där borta ju. Dags att utforska omgivningen lite grann, lite närmare här. När man har så jävla fina... jävlar. Oh shit. Det här du vet du. Det här var stiligt värre det här. Det här var stiligt värre, gott folk. Här har en liten bro här. Titta här, vet du. Vad står det här då? Information. Vårdsätra och Gottsund. Gottsunds hembygdsförening driver i samarbete med Uppsala kommun projekt Norrtorpet. Vi försöker ta vara på de växter som är kvar av den gång i tiden fina lilla trädgård. Som fanns vid Norrtorpet fram till runt 1950. I rabatten har vi nu flyttat in stormhatt, akeleja, daglilja, borstnejlika och violer. Det finns också bergenia och snart även också såpnejlika i små rabatter. Silika finns runt äppelträden. Målet är att Norrtorpet ska bli en trevlig plats att gå till. Kanske ha med sig fika och få en fin stund i naturen i grönområdet. Kommer att slå en till två gånger per år genom kommunens försorg. Ja, bla bla bla. Ja, det är alltså inte någon rastgård för hundar. Så var snäll att plocka upp er efter er hund när ni gjort sina behov.
Det finns en soptunna du kan använda. Ja, men det är bra det. Men det här området här, vet du, va? Shit. Vilken grej. Kolla naturen här, vet du, va? Shit. Det här var fint det här, va? Verkligen. Det här håller jag på att åka moped, vet du. Här har de planterat någonting här, vet du, va? Ja. Håller jag på att åka där i vatten här? Nej då. Det är vanlig jävla gräsmatta jag åker på här. Det är ingen fara. Jag förstår.